Kan du tänka dig att prata lite näringslivsservice nu? Exakt, det är precis det jag tänkt göra. Jag har ju förberett 4 jättesvåra frågor till dig förstår du. Okej, all right. De har inte hört det. Så vi får väl se här. Marcus, vi vet ju, du jobbar ju med näringslivsservice. Men du har ju liksom en annan del i din tjänst där du håller ihop hela liksom Bros ledningsgrupp. Skulle du våga dig på att summera lite och välja ut några highlights från det här året? Absolut Jenny, det kan vi göra. Vi kan väl börja med att konstatera att det blev ännu ett digitalt år för Bros ledningsgrupp. Vi kan väl villigt erkänna att den här mötesformen kanske inte alltid är helt enkelt för att skapa den här dynamiken som vi vill ha. Men det är tur att vi har ett så engagerat gäng tycker jag, som bidrar både högt och lågt. Och jag tycker att vi har hållit liv i liksom ledningsgruppsarbetet på ett väldigt bra sätt. Sen har vi träffats åtminstone 2 gånger fysiskt också. Men alltså ska vi försöka oss på att summera som du frågar efter. Ja, det har ju varit ett väldigt aktivt år. Vi har ju mobiliserat oss kring etableringsförfrågningar vid ett flertal tillfällen. Med väldigt kort varsel fått ställa ett antal tillgängliga sajter på banan och genomfört site visits tillsammans med Victor i det här fallet då. Vi har jobbat med matchmaking-aktiviteter och vi har också jobbat med soft landing-aktiviteter som vi har pratat om tidigare. Så att det har verkligen varit full verkstad. Ja, och jag menar, jag tycker nog också det här mötet vi hade på universitetet. Ja, precis. Det var ju faktiskt riktigt bra. Jag tycker också det. Och ska vi prata highlights så skulle jag verkligen vilja lyfta det. Dels för att det var ett av de få tillfällen då vi verkligen kunde ses. Men också för att vi fick en så otroligt bra dialog med Örebro universitet. Det var ju så att vi var ju där, hela vår ledningsgrupp var ju på Örebro Innovation Arena. Tillsammans med ganska många representanter från just Örebro universitet och pratade om hur vi kan få ut fler studenter på länets företag. Och vi gjorde det här i workshopform och vi landade i en aktivitetsplan med olika saker som vi ska genomföra tillsammans men kanske som framförallt ska utmynna i den här matchmaking-aktiviteten som vi kommer genomföra senare i vår. Där vår ledningsgrupp gör ett jättejobb med att gräva fram potentiella bolag med ett stort anställningsbehov och så matchar vi det mot intresserade och drivna studenter från ingenjörsprogrammet och systemvetarprogrammet. Det ska bli superkul. Eller hur? Jag ser också fram emot det jättemycket. Men om vi tittar tillbaka in i näringslivsservice och pratar om liksom de hårda delarna. Vad är det egentligen som vi levererar till kommunerna skulle du säga? Ja, precis. Ska vi kalla det för ett baspaket? Baspaketet, ja. Grundpaketet. Bros grundpaket. Och de här hårda delarna i det här, och det är ju ett antal egentligen system som våra kommuner får tillgång till. Och jag skulle faktiskt vilja börja med att lyfta Syna, som verkligen har slagit rot nu på allvar. Jag ser att vi har enormt många användare kring Syna som är in och gör både marknadsanalyser men också tar kreditvärderingar. Och vi har jobbat aktivt med implementeringen och utbildningen av det här systemet. Så att det är en sån här viktig grej som jag tycker att som vi bör lyfta idag, alltså som våra kommuner får ta del av med bromedlemskapet. Sen har vi ju objektsvision, ett slags Hemnet egentligen för kommersiella lokaler som vi tillhandahåller till varje näringslivskontor. Vi har ju NKI-undersökningen naturligtvis som egentligen kan beskrivas som både ett system eller kanske ett tjänstesystem om det finns ett sådant ord. Som innehåller dels de här databaserna som vi jobbar med men också ett stort antal konsulttjänster när det gäller uppföljning av varje liksom, myndighetsärende. Och det här är någonting som man får ut som kommun av ett bromedlemskap, en väldigt skalfördel att vara med i. För att vi hanterar hela processen och vi har kontakten med alla de handläggare som jobbar på våra kommuners myndigheter. Det är många handläggare där. Det är många handläggare. Jag tror att vi är över 60 idag som hörs åtminstone varannan månad just kring den här ärenderapporteringen. Så det är ett jättemervärde som man får genom ett bromedlemskap. Men du, vi var ju lite inne på det där med omvärldsbevakning. Ja, eller hur? Precis. Ja. För det är en liten nyhet och en liten addering till det här baspaketet om vi får kalla det för det. Och det är ju en viss marknadsansvarig som har sett till att det här har blivit. Men ett system som heter All Ears som vi faktiskt kommer tillhandahålla och implementera under våren för våra medlemskommuner. Där de på ett nytt sätt egentligen kommer kunna bevaka talad media. Så det blir jättespännande. Kul att vi hela tiden kan liksom addera ännu mer värde till de här hårda paketen som vi i Bro levererar. Precis, så nu har vi både omvärldsspaning i liksom skriven media och även talad som växer hela tiden. Ja. Men Marcus, du håller på mycket med den här NKI-undersökningen. Förstår ju verkligen det. Men hur jobbar vi i Bro för att liksom alltid vara på tårna och liksom bli bättre hela tiden?
Ja, det där är ju en bra fråga och någonting som vi har diskuterat väldigt mycket i vår ledningsgrupp. Och om man tittar på mitt arbete det senaste året så har det handlat väldigt mycket om att göra NKI-undersökningen och framförallt resultaten av den till en brofråga mer än en kommunfråga. För att det är ju så att vi ser ju att vi har så otroligt många gemensamma utmaningar i resultaten. Så att inte ta oss an dem tillsammans, det skulle vara ineffektivt. Vi pratar mycket om det bemötande till exempel. Vi är jätteduktiga i Bro på att bemöta våra företag. Och det är en sån där sak som vi ska jobba för att fortsätta vårda och se till att vi inte tappar på. Samtidigt så ser vi utmaningar när det gäller tillgänglighet och information, alltså hur vi informera företagen genom ärendeprocessen. Här finns det en utvecklingspotential. Och det är någonting som vi ser för alla våra 12 kommuner. Så att, av det skälet, för att just sätta det här som en brofråga, så har vi etablerat ett råd för NKI-frågor i Bro som består av ett antal experter. Dels från myndigheter men också några av våra näringslivschefer som brinner lite extra för den här frågan. Och sen så sitter jag såklart med i det här rådet. Såklart du gör. Ja. Marcus, jag vet ju att resultatet för NKI-undersökningen 2021 är ju liksom inte officiellt än. Men, man undrar ju. Ja, precis. Hur går det? Ja, exakt. Utan att säga för mycket, för den här undersökningen den pågår ju fortfarande. Den är inte färdig än, utan vi får ju våra slutrapporter först i april. Men som det ser ut nu så närmar vi oss det resultatet som vi hade 2020, vilket var ett väldigt fint resultat på 75 som står sig otroligt bra i ett Sverige-mått om man säger så. Så att, kan vi klara det i år så ska vi vara väldigt nöjda. Vad som är lite roligt i det här, det är ju att vi ser att några kommuner gör ganska stora förflyttningar. Så att det kommer sprida sig lite grann och kommer skilja sig lite grann från hur det sett ut tidigare. Och några kommuner kommer gå från ett ganska lågt resultat tidigare till ett ganska högt i år. Så att ingen nämnd, ingen glömd. Jag tänker säga det, nu får vi stoppa så det inte kommer ut mer. Men alltså superbra jobbat, Marcus. Ja, men tackar.